This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. Betsafe.com, Europe's only online betting site for MMA. Nej, men jag heter Kalle. Jag är 20 år, fyllde år i fredags. Från Sollentuna, ska tävla i minus 93. Har kört på Pancrase i 5 år, så ja, det rullar på. Jag började med boxning när jag var 14-13 någonting. Var lite stök i skolan, så började med det. Sen började lillebror här på Pancrase, tänkte jag vill inte få stryk av lillebror, fan då måste jag också börja, annars kommer han strypa ut mig på marken, så det är inte okej. Så började här och sen man fastnade, det var mycket roligare, mer kreativt, man, det är inte bara händerna liksom, det är sparka, knän, strypas, allting, hela paketet. Jag vill inte göra någonting halvdant, så här. Fan, det här var ju kul, det här är något jag vill, någonting jag vill göra, jag vill inte sitta och jobba från 7 på morgonen till 5 på eftermiddagen. Det suger baller. Jag vill slåss och få pengar för det. Det är så enkelt. Jag är en skitunge som inte vill jobba. Jag vill bara slåss. Det är så enkelt det är. Ja. Jag vill inte jobba. Jag vill slåss. Jag tror jag har 8 amatörer och så har jag en proffs. Ska vi se. Jag har vunnit alla. Förutom en. Jag har blivit diskad. Men jag blev diskad i efterhand. Men jag knockade killen så... Jag tyckte jag vann, men fan, jag bröt reglerna, så vad fan ska man göra liksom? Men vad ska jag säga, 7 vinster och en förlust då? Talang, slåss kan man ju, så det, man kör på det man kan liksom. Sen kommer allt resten liksom, man måste ändå jobba hårt liksom. Det är ju 2-3 pass om dagen varje dag, så det är bara att jobba. Talangen sitter hemma på soffan, det är inte jag. Min lillebror, han heter Ludde. Han är också up and comer. Det är han som heter Langen i familjen, fast han tränar ännu hårdare än vad jag gör. Så det sparar mig att träna ännu hårdare. Så. Men han är bättre än vad jag är. Det är därför jag måste så här pumpa upp mig lite. Har de här gunsen här, du vet. Så man måste leva på storleken ett tag till. Men ja, up and comer. Han är bra stående, bra på marken, bra clinch. Hjärta av guld. Liksom kondis för timmar. Så här. Han är bara ett djur alltså. Han är en häst. Mina styrkor förutom de här... Så, ja, kan slå hårt, hyfsat bra på att strypa folk, bra allround kille liksom. Ska tävla på Irfa 5 i Solnahallen mot Arunas Vilnius, någonting. Så, minus 93, ska slå på käften, liksom, gå in där och leverera det man gör här på träningar liksom. Det är bara in och kötta. Det ska bli kul liksom, ska jag försöka dra ihop. Alla kompisar ska vara där och heja. Så det ser bara fram ut. Det är bara positivt. Det är bara positivt. Så ja. Lite hejaklack skadar inte. Jag vill tävla i Japan. Det är min dröm. Jag vill stampa någon i huvudet. Det är helst en japan också. Och så lite sockerkicks på det. Det är, kolla för mycket shogun alltså. Det. UFC, det kan komma sen. Jag vill stampa någon först. Tyck vad fan ni vill alltså. Jag skiter i. Jag gillar att slåss och det står jag för. Vill du vara någon barbapappa, sitta där hemma och döma, gör det. Eller vill du vara en keyboard, fuck it, gör det. Annars kom ner till fucking träningslokalen och fan kämpa lite. Alltså, så svårt är det inte. Det är bara att visa lite fucking hjärta. Får jag svära förresten? Ja, ah, fan vad bra. Mål med livet, var så lycklig som möjligt och njuta av tiden jag har på jorden. Det är kort så det är bara injuta av varje ögonblick jag får liksom. Njuta av den här träningen, njuta av den här kaffen efter, njuta av PT-passet här efter liksom. Det är bara njuta i allt man gör och vara fullt medveten i allt man gör. Bara gå in 100% på allt man gör. Det är så det är. Oh, Matti Mäck eller vad ska jag säga. Jag bara älskar att han går in och nitar folk. Det är mest det. Jag ser upp till Matti. Han är förebilden för mig liksom. Han är finska rock. Han bara går in och köttar. Världens sämsta kondis, men ändå klarar han sig 3 ronder i världens fucking krig. Alltså, det är hjärta. Folk jag vill tacka. Jag vill tacka Jay Elder för allt stöd i uppväxten och så. Jag vill tacka min familj, min mamma, min pappa, mina bröder. Tacka alla här på Pancrase, Omar, Herdem. Ni vet vilka ni är. Jag vill tacka alla. Mina vänner, alla. Ja. Annars skulle jag inte vara här idag liksom. Få chansen att slåss och få pengar liksom. Det är drömmen. This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia.
Betsafe.com, Europe's only online betting site for MMA.